Κοντά τα βάζει εδώ. Το τρώγουνε. Thank you.
ord, man har sagt det, man har vågat det, det är bra. Jag har aldrig... Ja, det är skulle jag avsluta. För det är beskrivet ut och sådant. Nu har vi kört in på det här. Vi samlas runt den här stora glasmånen.
Basti.